Tjena och välkommen till Lagos vlogg inför Pollex 2013. Jag som är boss, jag är projektledare för hela det här. Och jag är Cash och är ekonomiskt ansvarig. Och det här är Charlie, vår maskot. Ja, och vi har valt att göra det här med en videoblogg helt enkelt för att vi vill presentera Pollex i alla dess små delar för er. Och det kommer vi då göra i 5 avsnitt här. Jag och Boss kommer idag prata om vad Pollex innebär och lite hur det kommer se ut inne i skrivsalen och sånt där det kommer vara. Sen i nästa avsnitt så kommer Game och Event prata om spelturneringen och event som kommer hända under själva Pollex. Sen har vi Power och Network som kommer prata om de tekniska bitarna som får hela kalaset att gå ihop så vi faktiskt kan genomföra det här. Sen har vi Feed och Safety som kommer gå igenom säkerhetsreglementet och prata om mat och kiosk och sådana saker. Och sist så har vi då vår marknadsföringsgrupp, spons, webb och press som kommer prata om sitt arbete. Ja, då kan vi fråga sig, vad är Pollex egentligen? Ja, det är ett spelevent till för alla som vill ha väldigt roligt. Väldigt roligt. Väldigt roligt. Vi har valt att anpassa eventet så att flera av er som inte har spelat så mycket förut kommer också kunna ha fruktansvärt roligt under tiden på Pollex. Varför ska man då komma på Pollex? Ja, men det är en jättebra fråga. Förutom att Pollex är ett jättebra stort LAN till förmånligt pris, så är det också en chans för er som inte spelat så mycket förut att bli introducerad till den fantastiska spelvärlden. Pollex kommer hållas i skrivsalen, så jag tycker att vi tar oss dit nu och ser, vi ser lite hur det ser ut där inne, eller hur det kommer se ut. Vi ska deporteras dit. Ja. Magic! Skrivsalen! Ja, då står vi här i skrivsalen och så här kommer det se ut på LANet i år när allting är uppriggat och färdigt. Eller, ja, inte riktigt utan så där såg det ut förra året, men det kommer se ut liknande till det helt enkelt. Ja, man kan säga att det är här det händer. Vi drar vidare till mässan. Ja, och då var vi här i mässan. Här hölls första Pollex år 2011. Och i år kommer vi ha förvandlat det här stället till ett fantastiskt eventområde och en scen dessutom. Magic! Ja, nu är vi tillbaka till Utgård. Här kommer hända mycket roligt under Pollex också. Mer om det kommer i kommande avsnitt, så missa inte det. Ja, och här kommer lite praktisk information också. Pollex kommer hållas under 12-14 april. Biljetterna kommer kosta för UTN-medlemmar 290 kronor och för icke-UTN-medlemmar 360 kronor. Biljetterna går att köpa här på vår hemsida pollex.utn.se. Och besöksbiljetter och liknande kommer vi att gå att köpa på plats. Ja, och slutligen vill vi bara önska från oss alla till er alla ett riktigt kul Pollex.